Jag börjar väl på morgonen med den. Med dagstidningarna. Då har jag dagstidningarna digitalt. Alltså inte webbversionerna utan pressreader. Så kör jag dem. Har vi dem? Här ska vi se. Här har vi dagens GP. Pappersversionen. Och då kan jag lätt sitta och bläddra och läsa. Mailen givetvis. Det är insynkad hela tiden som vanligt. Text-tv kan man ha där också. Den är jättebra den appen. Kör man text-tv i den. Antingen sida för sida. Den här använder jag konstant nu på tiden. Påminnelser, så jag glömmer hälften jag ska göra. Så det har jag alltid påminnelselistan. Vad jag ska göra på dagarna. Kryssar i, flyttar över, kollar. Jag har ett handikapp från födelsen som gör att mina armar är helframade. Jag har ingen funktion i mina armar överhuvudtaget. Förlamar från axlarna och neråt. Så jag kan inte använda armarna till något. Och jag har ungefär 30% styrka i mina ben kan man säga. Så att eftersom jag inte kan använda händerna till något så lärde jag mig väldigt tidigt att använda mina tår, mina fötter, min mun till allting jag skulle göra istället. Några av er har sett hur sånt går till. Jag tror inte alla har gjort det. Så jag tänkte att jag ska ta och visa lite för att ni ser hur det går till. Så till exempel när jag började skriva. Finns det en vanlig färgpenna någonstans eller? Inne i det röriga ordet där borta. Ja, ah, där ligger pennan. En blå kanske. Det är bra färg också. Ja, den syns bäst. Kan du dra korken här? Tack. Nackdelen med såna här pennor och grejer, det är ju... Alltså, pastellkritor. De smakar ju skit. Så enkelt är det. Och såna här duschpennor, de är ju garstarka. Så man är ju yr i 20 minuter sen. Men... alltså, jag började tidigt i lågstadiet, i ettan. Eller även innan i förskolan och så vidare. Och måla med pennan i munnen istället som händer inte funkar. Och då blev det ju ganska naturligt att man... Ja. Lärde sig skriva. Vanlig stil. Skrivstil. Whiplash. Eller bonusnummer. Ah, ni fattar poängen va? Hej och välkommen till Göteborg till Center för skolutveckling där vi i eftermiddags hade nöjet att lyssna på David Lega och hur han använder sig av teknik i sin vardag. David, kan du ta och presentera dig lite? Absolut. Jag heter David Lega och jobbar som kommunalråd för Kristdemokraterna i Göteborg. Så jag sitter i kommunstyrelsen och jobbar på stadshuset. Sen har du berättat att du åkte till Stockholm också. Ja, jag är också andra vice partiledare för Kristdemokraterna. Så att då är jag ju där på möten emellanåt. Och jag sitter i andra styrelser som UNICEF och Riksidrottsförbundet. Och, så att då är jag i Stockholm de dagarna. Men min bas är i Göteborg. Ja, men vet du vad? Jag är faktiskt inte så intresserad av vad du gör i Stockholm. Jag vill veta, vad gör du på tåget dit? Då använder jag iPaden. Jag använder ju den dagligen. Min läsplatta, min mobil för att kunna följa med, för att kunna läsa alla handlingar. Vi läser väl en 200-300 sidor i veckan på iPaden. Dagstidningar, text-tv, allting. Eftersom jag har förlamade armar så det är mycket lättare för mig att ha iPaden uppe och bläddra och köra allting med munnen än att hålla på och bläddra i stora tidningar och böcker. Ja. Vad bra på någonting. Och faktiskt kunna hävda sig, vad det var för spel eller teknik eller någonting annat, att man faktiskt tack vare det kanske inte bara blev okej, utan man blev duktig. Så jag tänkte att vi ska ta det perspektivet idag också. För mycket av det vi har sett, eller jag har sett när jag har hållit på med IT och teknik när det gäller just personer med funktionsnedsättningar, så handlar det väldigt mycket om hur vi ska lyfta och stötta och hjälpa personer med utvecklingsstörningar. Vilket är jättebra. Det är kanon, det är fantastiskt. Men det är inte bara där det är fantastiskt. Det är också fantastiskt när det gäller kanske sådana som mig i det läget där jag är. Där tekniken faktiskt gör att jag kan hävda mig på en vanlig arbetsmarknad. Tack vare de superapparna som finns idag som synkar live och kör allting. Och till alla slipper jag bära med mig 3 pärmar när jag ska på möten. Och aldrig hinna bläddra med munnen och så vidare. Utan jag faktiskt kan bli snabbare än de andra. Och det kan vara kul att vara snabbare i vissa lägen eftersom jag vet att jag är väldigt mycket långsammare än andra. Tack vare tekniken som finns idag så kan jag ju bli precis lika effektiv som ett annat kommunalråd eller en annan
i partistyrelsen, om man nu säger så, och jag hänger med på samma sätt, kanske till och med lite snabbare för att jag är van vid att använda tekniken. Och det är också en viktig del att vi inte bara tittar på tekniken och hjälpmedel för att stötta de som behöver mest hjälp. Vi ska inte sluta stötta dem. Nej. Men vi behöver också titta på hur kan en person som kanske har dyslexi eller jag använda tekniken för att hänga med i ett vanligt jobb. Mm. Och sen är jag så där lite mer konsekvent emot massor med specialhjälpmedel. Inte de jag behöver. Rullstolen behöver jag ju. Jag använder den givetvis dagligen. Men hjälpmedel som gör att jag plötsligt blir mer handikappad än vad jag behöver vara. Därför att jag blir beroende av saker jag måste ha med mig. Som inte alla andra behöver med sig. Alltså exempelvis dricker jag kaffe, då lyfter jag muggen. Eller glaset, eller flaskan, eller vad det nu är med munnen. Det är inga problem. Men det är klart att det är enklare med sugrör. Men om jag lär mig att lyfta ett glas så slipper jag bära med mig en påse sugrör. Då är jag mindre handikappad. Är ni med jag tänker? Det är en utopi att gå runt och vänta på att hela samhället ska anpassa sig till mig. Det kommer inte att hända. Om jag ska må så bra som möjligt under mitt liv så måste jag anpassa mig till samhället jag lever i också. Och när jag och samhället möts halvvägs, då har jag kommit dubbelt så långt. Så jag vill att de hjälpmedlen som jag använder ska vara så normala och vanliga som möjligt. Därför att annars är jag helt körd om det går sönder. När jag skriver på en vanlig dator, då har jag ett vanligt tangentbord på golvet. Det tog mig nog ett halvår att skriva, lära mig använda det på ett lika snabbt sätt som det hade, alltså, som det hade tagit att använda ett special med större knappar och ram emellan och ja, ni vet, hela grejen så att man trycker lättare med tårna. Men det halvåret jag la på att lära mig använda ett vanligt gör ju att jag kan skriva var som helst. Då är jag mindre handikappad. Jag tror att vi ska försöka, min åsikt är att så mycket som möjligt ska vi försöka anpassa vår teknikanpassning till det som finns. Därför att då blir vi mindre handikappade. Ja, men så redan där var det ju att man på något sätt med de här datorerna som fanns tidigt 80-tal började lära sig att använda tangentbord och allting sånt och bli bra på det för ett intresse av det. Man kunde hjälpa till och vilket jag också tror någonstans är viktigt för självförtroendet. Att man är duktig på något. Så att ju mer man kan lära sig själv, ju bättre mår man. Utifrån sina egna förutsättningar. Så är det ju. Så det var ganska naturligt för mig att hela tiden uppdatera mig och försöka nå det som alltid fanns. När mobilerna kom och headset, talsyntesen, vilket hjälpte med det. Sociala medier för dig, jag tänker i ditt uppdrag som kommunalråd. Det är ett jättebra sätt att ha kontakt med medborgarna givetvis. Så att jag använder både Facebook och Twitter och jag har LinkedIn och Google Plus och allihop. Och jag har väl en närmare 10 000 följare tror jag. Så att det är mycket kontakt och folk ställer frågor och undrar och jag svarar. Och det blir en nära relation. Och det tycker jag är jättekul. Det är ett kul sätt att ha det. Så det är flera gånger om dagen eller ibland ingen. Har jag inget vettigt att skriva så skriver jag inte. Det som jag kände nu när du pratade för oss, det var att du var väldigt noga med att prata om tekniken. Du ville inte göra dig till en talesman för tekniken för människor som har en funktionsnedsättning. Utan du tar det här utifrån tekniken ska vara ett hjälpmedel och ett verktyg för vem som helst. Jag tror det är farligt att alltid bara gruppera människor och säga att nu ska alla med någon typ av funktionsnedsättning få det här och så ska alla rödhåriga få detta och alla som kommer från ett annat land ska få något tredje. Utan vi måste sluta att konstant gruppera människor utan titta på vad kan vi hjälpa till med så att den här personen får de bästa möjligheterna att utvecklas. Så att det blir en balans i det, att vi faktiskt tittar på det på det sättet och inte bara på grupper. Jag tänker på i läroplanerna är man ju väldigt tydlig med att man ska ju utgå ifrån varje barns behov och förutsättningar. Och det är precis det du talar om här. Ja, jag menar jag är handikappad och jag har alltid varit handikappad och kommer alltid vara handikappad. Men jag är också idrottare, politiker, kommunalråd, jag pluggade juridik. Alltså vi har alla väldigt många olika roller. Och att då bara säga att nu är det den här rollen som spelar roll, den här delen av identiteten som ska påverka vad du ska få, då är risken väldigt, väldigt stor att man får fel saker och fel hjälp.